I'll try and give me back, back. God, oh, God, oh. Oh my God! Run! Run! Jag ser dem inte. What? Och vi har 30 sekunder, vi måste ut. Fuck! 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 Headshot. Oh baby, headshot. Headshot. Oh baby, a headshot. Oh baby. Vill ni ha Indian taxi för safety reasons? Yes. Jag kommer köra på dig. Ah, vad gör du? Men så. Knocka den. Hej. Åh oh, nej, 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 nej. Det är så jävla skill. Det landar alltid på taket. Många som åker dit. Shit, vi har någon som också landar på taket. Shit, hur många som landar på taket. Åh, oh, till och ner. Jag drar. Adam. Adrian. Jag dog. Den här färsar är också grejer. Då kommer jag vinna. Va? Va? I want me. Åh, jag fick en mikrofon! Du, Lana! Vi Lana hemma hos Adrian där vi sov, det är perfekt! Ja! Ja! Ska jag se? Mino har vehicle. Vehicle. Vehicle! Vad är det? Fick två kills, yes! Ja. Du är inne i zonen. Ja. Miau! Wow! Nej, åk inte upp. Du kan vara ung. Nej, fucking! Titta om! Yeah! Och jag fick den! I'm gay! Var någon bra? No! Var? Var? Var?
No, I saw.